till programserien Uppdrag allmännytta. I 4 program så utforskar vi på temat trygghet. Programmen handlar om trygg innan och under kriser, trygg arbetsplats, trygg barndom. Och det här programmet kommer att handla om trygga områden. Med mig idag så har jag Martin Grander. Du är biträdande universitetslektor på Malmö universitet. Och i 15 år har du forskat om bostadsfrågor, allmännyttan och utanförskapsområden. Mm. Välkommen. Stort tack. Och välkommen Chris Österlund, vd på det allmännyttiga bostadsbolaget Botkyrkabyggen. Tack. Martin, du forskar om urban integration. Varför är det intressant för dig? Det har att göra med att jag började studera faktiskt ungdomar som bodde och verkade i de områden som vi bara kallar för utsatta eller problemområden. Så här. Och deras möjlighet att delta i det demokratiska samtalet. Så det här var ju då 15-20 år sedan. Så jag är intresserad av mycket av statsvetare i botten. Så jag var intresserad av det här politiska engagemanget och frågor om delaktighet och sådär. Och när jag arbetade med de här frågorna med ungdomar i de här områdena så såg jag först att en aktör som var väldigt viktig för de här, det var faktiskt bostadsföretagen. Och det var någonting som jag inte alls var beredd på när jag började min forskning, utan jag hade tänkt mig mycket mer att det var det offentliga, så att säga, liksom, myndigheterna och kommunerna som skulle vara den här, ska man säga, pelaren som byggde upp de här ungdomarnas möjlighet att delta i samhället. Men jag blev väldigt varse om då att bostadsföretagen och framförallt de allmännyttiga kommunala företagen spelar en väldigt stor roll för frågor om delaktighet, inflytande och överlag sociala frågor. Det här med bostad är ju någonting annat än bara faktiskt tak över huvudet, utan bostadsföretagen och bostaden i sig betyder så mycket mer. Det är i mångt och mycket en välfärdsfråga i den meningen att hur vi bor, var vi bor, men också om vi bor någonstans överhuvudtaget, faktiskt har väldigt stor påverkan på våra liv. Möjlighet till arbetsmarknad, utbildning och så vidare. Allting hänger samman. Va? Så att jag skulle gärna se att bostaden då på något sätt blir en väldigt viktig del i att förstå ett samhälles utveckling. Jag brukar prata om allmännyttan som en av de bärande pelarna i den svenska bostadsförsörjningsmodellen. Då, va? Vi ser ju en gradvis förändring av allmännyttans roll på svensk bostadsmarknad. Framförallt då beroende på att omständigheterna förändras när det gäller finansiella villkor, när det gäller ska man säga, demografin som förändras också och ökande klyftor i samhället. Så att ganska många förändringar påverkar allmännyttans möjlighet då att faktiskt leva upp till de här ganska högt ställda historiska målen i svensk bostadsförsörjning. Så att framförallt så har vi ett väldigt starkt besittningsskydd. Att det är som hyresgäst man har en hög grad av säkerhet då, så att säga, i sitt hyresboende. Det är väldigt svårt att bli vräkt. Och säga, om man sköter sig och betalar sin hyra och sköter sig övrigt, så är det väldigt svårt för en fastighetsägare eller hyresvärd att säga upp ett kontrakt. Då. Så där har man ju en trygghet i sitt boende som jag tror är väldigt viktig, som finns inbyggt i den svenska modellen. Chris, du har ju varit vd i allmännyttiga bostadsbolag i flera år innan du kom till Botkyrkabyggen. Det stämmer. Och för några år sedan så gav du ut en bok. Och titeln på den boken är Hållbarhet, visioner och jordnära perspektiv. Ett ledarskap i allmännyttans tjänst. Den där titeln, den är ju väldigt bred. Varför valde du den? Ja, men jag tänkte så här att hållbarhet för en samhällsbärande funktion som allmännyttan ändå är, det är ju en central fråga. Och att liksom använda våran kärnverksamhet till att bidra till de olika dimensionerna. Både till att rädda planeten och mänskligheten, om man får uttrycka sig så drastiskt. Så tycker jag att en samhällsbärande funktion ska vara med och visa på vilket sätt man kan bidra. Och jag har i alla fall kommit fram till att ett av de sätten är att använda det som man ändå ska göra. Alltså det som är allmännyttans uppdrag, men att man gör det på ett hållbart sätt. Och därför var hållbarhet en viktig pusselbit i att beskriva uppdraget. Men jag tänkte också att visioner, det är otroligt viktigt att ha visioner. Och jag tänker ofta på våra medarbetare, där vi kanske då, för att använda en bild, murar sten varje dag. Det är ett vardagsgnet. Men
om visionen är att vi ska bygga en katedral tillsammans, att vi ska skapa någonting större än oss själva, och att man är med i det, då ger det mål och mening på ett helt annat sätt, inte bara till mig utan också till hela organisationen. Och det är viktig energi in i den typen av samhällsbärande aktör som vi är. Det här med vardagen då, alltså det är ju viktigt att man att det som man plockar fram och det som man gör, att det, vad ska jag säga, att det är jordnära, att det är nära verksamheten. Om man använder ett jordnära perspektiv och står nära verksamheten, vi står ju nära våra hyresgäster, vi umgås med dem dagligen, det måste liksom vara på riktigt, ja, då får du ju också fäste på ett helt annat sätt och kan leva vidare de här bra sakerna som man satsar på. Och just det här vardagsgränsen, att se till så att allting funkar, se till så att det finns liksom en fungerande social relation på alla bredder så att säga, mellan hyresgäst och fastighetsföretag, men också att skapa den här tilliten i bostadsområdet mellan de boende. Det kan man bara göra genom långsiktigt och envetet gnet egentligen, ska jag säga. Och det tycker jag är jätteviktigt och någonting som vi ofta glömmer bort i den här diskussionen om vad vi menar när vi säger hållbarhet och hållbarhetsarbete. Ja, och jag tänker också lite grann på en polis som jag lyssnade på i förra veckan. Han sa att han tyckte att bostadsföretagen var så otroligt viktiga i det förebyggande arbetet. Och, därför att man jobbade sida vid sida med polisen i området med människor. Och det tycker jag stärker det här som du också säger, Martin. Att det handlar inte om insatser, korta insatser, utan det handlar om ett långsiktigt perspektiv där man i vardagen gnetar på med allt det viktiga och puttar fram positionerna tillsammans hela tiden och liksom inte ger sig. Jag tycker att vi förvaltar ett förtroende, för det är mer än golv, väggar och tak som du var inne på, Martin, att det handlar ju om så otroligt mycket mer. Det är människors livsplattformar, det är barns uppväxtmiljöer. Det är ju det som står på spel här. Det är ju det uppdraget vi har fått, att förvalta deras hem och hur de har det i sin närmiljö. Det ligger väl lite i sakens natur också att trygga områden är områden där hyresgästerna faktiskt trivs, och har man nöjda hyresgäster så vill man stanna kvar. Och det är ju bra för alla inblandade, tänker jag, i alla flesta fall. Så tror jag också man har väldigt stora möjligheter här. Det pratas ju ibland om att allmännyttan befinner sig i någon form av situation med motstridiga krav mellan affärsmässighet och samhällsansvar och så här. Men just när det gäller trygghetsfrågan och den fysiska trygghetsfrågan så tror jag att här finns det inga motsättningar alls. Utan just att skapa trygga områden, trygga boende, det skapar förstås stabila bostadsområden och stabila stadsdelar också. Så att jag tänker att det är ju förstås också företagsmässigt väldigt försvarbart att arbeta på det sättet, va? Med mindre omflyttningar och mindre skadegörelse. Det finns säkert massa olika indikatorer man kan titta på här, att det skulle också vara företagsmässigt lönsamt att arbeta med trygghetsfrågor. Och precis som Martin säger så det bygger ju attraktion och trivsel om man också skapar trygghet, och därigenom så finns det ingen motsättning alls i förhållande till det affärsmässiga. Jag skulle snarare säga att jag skulle bedöma det som en konkurrensnackdel. Och om man inte kan leverera på det här som samhällsbärande funktion, så är vi ju med och skapar, alltså stöttar allt det goda runt omkring. Och stärker goda saker och använder det vi själva gör till att stärka upp det goda. Till exempel stärka goda entreprenörer som är med och ger anbud i våra projekt, och inte kriminella krafter som kan ha ätit sig in på olika sätt och tagit för sig utav en väldigt stor kaka i form av investeringar där de ser möjligheter att komma åt pengar. Att man säkerställer på olika sätt att man jobbar med seriösa parter, men också att man stöttar goda krafter i området som är med och bidrar till en positiv områdesutveckling. Att alla de krafter som finns långsiktigt på platsen samverkar och hjälps åt. Men för att klara av det så handlar det i syvende och sist om att förstå sin roll. Vilken roll ska vi ta? För börjar vi fladdra runt för mycket och göra sånt som inte ligger på oss, ja, men då kanske inte blir så bra utdelning på det där.
Men det är en balansgång där, för samtidigt så vet vi ju att om vi pratar om tillit och det här med det jordnära, så vet vi också att hyresgästerna och de boende ser ju ofta just bostadsföretaget som någon som man har stort förtroende för, kanske större förtroende för än anställda på kommunen och andra myndigheter. Så det här är liksom en balansgång. Hur ska vi använda det här på det bästa sättet, att man har en god lokalkännedom, att man har en god personkännedom och någon som faktiskt bor där, utan att för den delen bli en myndighet på något sätt. Det är en jättefin balansgång här, men jag tror som Chris säger att det är viktigt att hitta sin roll i detta, och att rollen kan nog se olika ut för olika företag, för olika områden och egentligen för olika hyresgäster också på något sätt, för att man hittar den här flexibla inställningen också, men att man ändå på något sätt drar någon gräns kring att det här kan vi, det här har vi mandat över, det här har vi inte mandat över, utan det här är någon annan som ska göra det. Där vi ser de allra bästa effekterna, det är faktiskt där det finns en god balans mellan de kommunala och de privata företagen, där man då har en stark allmännytta å ena sidan, men också en privat sektor som är som i alla fall är ganska stabil och inte väldigt liten. Va? För då ser man att då blir det att man arbetar med ungefär samma saker. Man tar rygg på varandra. Ofta är det allmännyttan som driver, kanske både när det gäller bostadsförsörjningsbit men också de sociala insatserna. Och då kan vi se att det blir någon form av hävstång, att de privata fastighetsföretagen följer också efter. Va? Så att jag tror väldigt mycket på den här svenska modellen, att vi har de privata och de kommunala fastighetsföretagen på samma marknad och spelar på samma spelplan enligt samma regler och villkor. Nej, men jag sitter och tänker på tre av våra områden som ligger i det som polisen har satt som särskilt utsatta då, eller särskilt prioriterade områden. Alby, Norsborg och Fittja. I Alby så har vi ju Victoriahem som flankerar oss och har ett stort bestånd på Albyberget. I Norsborg så har vi Balder som vi jobbar sida vid sida med. Och i Fittja har vi Wilhelm som vi jobbar sida vid sida med. I princip identiska hus, granne, sida vid sida. Och där vi ju faktiskt tittar på, både genom platsutveckling och på olika sätt, hur vi kan samverka. Och jag tycker att det är så bra att vi har de privata som vi kan växeldra med. Nu ska vi se ett inslag som är filmat i norra Botkyrka, i Norsborg, en höstdag då Botkyrkabyggens fastighetsvärdar utbildades i att identifiera och åtgärda otrygga platser i området. Och här intervjuas även trygghetsansvarige Tony Baptist. Titta här. Hela tänket med utbildningen är att man ska kunna känna till exempel att om jag kommer hit klockan 10 på kvällen i det här området, hur är det då? Oftast är man ju bara på plats på dagtid, men när man är på kvällen då ser man också liksom att ja, men här är det igenvuxet, här finns det ingen belysning, här är lite människor som går, vad kan vi göra åt det? Kan vi öppna upp här? Kan vi göra någon belysning här? Kan vi göra någon aktivitet här? Det hela får det här tänket. Och det är egentligen, först ska vi tänka säkerhet och sen trygghet. För att säkerhet är ju något vi kan göra, så att säga. Trygghet är ju någonting, en upplevelse. Situationell prevention är ju liksom åtgärder man gör på platsen. Social prevention, det är egentligen vad man fyller platsen med. Så att vi kan göra saker på platsen i situationella åtgärder. Till exempel ta bort, som vi gjorde i Regnbågsparken, ta bort en parkeringsplats och göra det till en park. Sociala biten, det är ju att fylla den med aktiviteter och människor och den biten. Trygga hus är ju ett koncept där vi tittar på fastigheterna i 360 grader. Vi tittar egentligen på allting som rör huset. Vi tittar ju på våningsplanen, hur ser lägenhetsdörrarna ut? Är det säkerhetsdörrar som sitter? Är fönstren låsta? Och när man når upp till alla de här parametrarna som vi har då, det är cirka ganska många då, 200 frågor. Men när man når upp i alla fall till en viss nivå så kan man bli godkända. Det som vi också har med det här, det är ju mer också att vi tittar, är det olaga andra hand? Hur ser det ut med skadegörelsen ekonomiskt i de här fastigheterna? Och man måste nå upp till en viss nivå för att kunna bli godkända. Vi har ju ett samarbete med både polisen,
kommunen och räddningstjänsten som vi kallar för EST, då, effektiv samordning för trygghet. Vi träffas en gång i veckan och går igenom veckolägesbilden, vad som har hänt i kommunen i stort. Och där vi planerar våra åtgärder tillsammans, så att säga. Och jag tycker det här funkar jättebra med kommunen, polisen och räddningstjänsten. Vi har en bra dialog och vi har ett bra samarbete. Något som jag fastnade vid är just frågan om samverkan här med olika aktörer som jag tror är så viktig. Just för att man ska hamna i en situation där man vet vilket som är ett eget ansvarsområde och vem som gör andra saker, så att säga, och vilka både fysiska och sociala insatser som hör till vilken aktör, så att säga. Så det tycker jag var intressant att höra. Något annat som jag tänkte på var ju just vikten av att kombinera fysiska och sociala insatser. Det tror jag också är väldigt viktigt, för att vi har arbetat väldigt länge med just beskära träd, arbetat med belysning och så. Det är på något sätt basic för att skapa trygga områden. Så här. Men det vi har sett i forskningen är också att när man kombinerar de här åtgärderna, liksom att man skapar områden med hög rörlighet och områden där människor vill träffas och umgås och vistas och röra sig överlag. Och bra belysning och trevliga områden. Så att säga. När man kombinerar dem också med sociala insatser, det är då vi får de bästa resultaten då, om man ska se på de här indikatorerna vi brukar kika på. Jag skulle nog säga att när vi vill titta på den här typen av frågor och indikatorer som rör segregation, utsatthet och så här, så måste vi ha väldigt långa perspektiv. Vad säger du, Chris? Ja, jag blir så stolt när jag hör Tony beskriva det här arbetssättet, att det är systematiskt. De här 200 punkterna som ju är ett långt protokoll i Trygga hus, där man systematiskt betar sig igenom fastighet för fastighet. Och det är inte bara att man tittar på belysning och buskar, utan det är ju även att man tittar på engagemanget i gemensamma aktiviteter och mäter hur aktiva är människor som bor i det här huset i olika typer av aktiviteter som anordnas. För det är ju också ett tecken på trivsel och attraktion, att här engagerar man sig. Och jag tänker också på barnen i det här fallet. Vi vet ju att vi har våra tigrar i Fittja. Barnen som är med och får vara med och tycka till. Och som jag verkligen uttryckt glädjen av att få engagera sig. Så vi vet ju att det där är viktigt för både den upplevda tryggheten och trivseln i området. Och sen också det Tony sa, att säkerhetsfrågan, som ju faktiskt är någonting att förhålla sig till. Hur säkert är det här? Jobba förebyggande, att ta på sig speciella glasögon, tror jag han sa, för att titta på verksamheten och på fastigheten och på omgivningarna, så att man kan se om det är en säkerhetsrisk någonstans, så att man kan ta bort den. För det är ju verkligen en fastighetsägares roll, att fastighetsägarens ansvar är ganska långtgående i de här fallen. Så det tycker jag också är viktigt. Och sen den här samverkan som du nämner också, Martin. Den är ju EST då, effektiv samordning för trygghet, med polisen och räddningstjänsten och kommunen. Där är det ju just precis det, att hitta sin roll och samverka över tid. Och det är svårt. Gärna bygger vi ju strukturer som är ganska sårbara, men som vi känner stor entusiasm kring, men som kan ha svårt att överleva om viktiga personer slutar och så vidare. Jag känner ju att med EST så har man ju gjort ett bra försök att bygga upp en infrastruktur och en systematik som kan överleva både mig och andra som är involverade i det här. Där vi har tränat på och lärt känna varandra och träffats varje vecka och delat lägesbild och pratat kring de här frågorna. Och det tror jag är nog så viktigt. Martin, du har skrivit rapporten Area-based development initiatives, a means to an end or an end in itself. Kan du berätta mer om den, också kopplat till trygghet? Försöker vi då belysa just frågan om områdesinsatser och hur man ska se på det. Och är det så att säga ett medel för att uppnå någonting större, eller är det ett mål i sig, så att säga, att man arbetar med de här frågorna? Om man säger rent generellt först, så finns det liksom en liten missuppfattning här, tror jag, som ligger lite till i fatet för de som arbetar med områdesinsatser. Det är att de här områdesinsatserna ofta sätts igång och finansieras i syfte att göra väldigt stora saker. Att minska segregation, att minska klyftorna, att läka städer och så vidare.
väldigt, ska man säga, högt ställda mål, höga ambitioner. Och när man då utvärderar de här så visar det sig också att ja, men det kanske inte blev så mycket mindre segregation. Det kanske inte blev mindre klyftor, utan det kanske faktiskt är fortfarande rätt så knepigt. Och det är lite grann det som titeln handlar om här, att när man försöker utvärdera de här områdesinsatserna utifrån de här stora målen om att segregation ska minska och så vidare, då är det nästan dömt att misslyckas. Men tittar man då på vad man faktiskt gör i de här områdesinsatserna och utvärderar dem i sig själv, så att säga, vad de faktiskt betyder för de som bor i områdena, för de boende, då gör de väldigt mycket stor skillnad, så att säga. Så då handlar det ju egentligen om allting från arbetsmarknadsinsatser, utbildningsinsatser till trygghetsskapande åtgärder. Och här ser vi då att både bostadsföretag, kommun och andra aktörer gör väldigt mycket bra saker, och när man utvärderar dem i sitt eget namn, så att säga, då visar de på väldigt goda resultat. Och ska man säga någonting mer om trygghet här, så visar också den här forskningsöversikten att det är i Sverige oftast de kommunala bostadsföretagen som arbetar med de här sakerna. Men också i samverkan, då, att samverkan ses lite grann som ett magiskt, ska man säga, ett trollspö. Just för att klara av de här utmaningarna, och i många fall så funkar det också. Men just att allmännyttan är ofta väldigt drivande i frågorna. Ja, områdesutveckling tror jag är viktig, för att det förenar ju krafter som har långsiktiga intressen på platsen. Det är både de som bor där och de som verkar där, jobbar där, och andra som på olika sätt är kopplade till platsen, inte minst fastighetsägare. Och att man då jobbar långsiktigt och strategiskt tillsammans, det tror jag är bra. Sen tror jag att det är en sak att jobba med platsutveckling inne i huvudstaden på Sergels torg till exempel, och en annan sak att jobba med det i runt Norsborgs centrum. Jag tror att det är två olika verkligheter, och det måste man ha klart för sig, att de kan inte riktigt basera sig på samma spelregler, utan här är ju nyttan med det här måste man hämta hem på lite olika sätt, tror jag. Finns det en risk att man blandar ihop det här med symptom och orsak till och på ett problem? Ja, det ska jag säga. Det gör det absolut. Och det är väl mycket det som sker, tror jag, i de här större statliga satsningarna på att minska segregation och områdesinsatser. För att i den forskning som vi arbetar mycket med kring segregationsfrågan så har man ofta ambitioner om att minska segregation. Men man vill ofta göra det exempelvis genom fysiska insatser. Då, så att, exempelvis genom att man vill bygga bostäder av en viss typ där det saknas den typen av bostäder och så vidare. Eller att man vill flytta runt människor med olika strategier. Då. Och det är ju ett sätt att faktiskt arbeta med symptomen på ojämlikhet på ett sätt. Och det kan i många fall funka. Men det som jag är lite bekymrad över är att man glömmer bort orsakerna, just att vi har de här ökande klyftorna, att vi har en ökad diskriminering, att vi har ökade skillnader i arbetsmarknadens villkor och så vidare. Och det är ofta det här som är de grundläggande orsaksproblemen till exempelvis segregation. Det är egentligen den ekonomiska ojämlikheten, och den kan man kanske inte arbeta så mycket med som ett bostadsföretag. Man kan göra vissa saker kanske med arbetsmarknadsfrågor och så här, men det man kan arbeta med, det är just symptomen. Och det tror jag kan vara gott nog ibland. Nu tänkte jag att vi ska rikta blickarna utanför Sveriges gränser. Bostadsbolaget Poplar Harka är verksamt i östra London, i Tower Hamlets. Och vi ska få se ett inslag med Danielle Bishop. Lyssna vad hon har att säga. So a big part of what Poplar Harker do is regeneration. So when we are designing new homes, we look to consider designing out crime. So making sure that entrances to buildings aren't hidden, therefore attracting individuals. We also ensure that our spaces are more open to make sure that it's clear there's nowhere for people to hide, encouraging people to either maybe use drugs, rough sleep, cause antisocial behaviour. But we also have a security team that we call Park Guard. So we're able to task them to areas that we see to be the hotspots, really. Working with police is a vital part of what we do.
It ensures that we can share information freely. So we have an information sharing protocol. If we get information, we share it with them, which obviously helps inform kind of the action that we can take. But also they can let us know where there are concerns. We hold meetings to discuss hotspots, which helps us task areas, take the appropriate action, speak to the right people. So the most important thing about working together is we're able to pool our resources. We all have different challenges, but we also have all have different things that we can do. So by working together and sharing that, it means that we can tackle more and also ensures that we don't overlap. I think this is kind of two-pronged. Strong relationships with our community so that they have confidence to report to us, tell us what's going on, and also supply the evidence we need to take further action. But also strong partnerships with our partners and our other external agencies. So as I said about sharing information, making sure that we're all aware of what's going on in our community and taking the appropriate action, but also looking at early intervention. So trying to get things in there, like working with young people organisations, working with schools. How do we attract those people to do positive rather than to cause additional antisocial behaviour in the community? Martin, vad säger du? Man har samma utmaningar, man har samma arbetssätt, samma idéer om samverkan, man har samma idéer också om vad som funkar och vad som kanske inte funkar också då. Så det var intressant att höra. Vi får ju bekräftelse här på en massa områden. Jag tänkte på att hon pratar mycket om att hitta sin roll. Att samordningen också gjorde möjligt att man samordnade resurser och gjorde det mer effektivt. Det känner vi också igen. Men också att man jobbar mycket på att ha de där trygghetsglasögonen på sig och se över närmiljön. Vi har sett inslag från Botkyrka, från London. Och Martin, du har lyssnat till hur Chris ser på sitt uppdrag som vd i ett allmännyttigt bostadsbolag. Hur ser du på de allmännyttiga bostadsbolagens möjligheter i framtiden att bidra till trygga områden? Men de är väl fortsatt goda, tror jag. Det finns ju ändå en stark övertygelse, tror jag, i politiken om att allmännyttan är en viktig aktör. Och det gäller ju inte minst lokalt, ska jag säga. Liksom att man har ju ett stort förtroende, ska jag säga, i lokalpolitiken. Och det är ju väldigt viktigt förstås att man har ett mandat från ägaren, så att säga. Och allmännyttan har ju en modell nu som har satt sig på ett sätt liksom i den här balansen mellan affärsmässighet och samhällsansvar. Så jag ser väl att det kan bli alldeles utmärkta möjligheter att arbeta med trygghetsfrågorna. Jag ser vårt uppdrag som att vi ska leverera en hållbar affär. För det är på sikt, tror jag, oavsett om man är allmännyttig eller privat. Jag tror faktiskt att det är den enda affären man kan leverera. För ingen kommer vara så intresserad av att leverera eller ta del av tjänster som sker på planetens och mänsklighetens bekostnad. Om jag ska vara lite storslagen i formuleringarna. Tack Chris. Och stort tack till dig Martin att du kom hit till Uppdrag Allmännytta. Och tack till dig som tittat. Allt eftersom de här programmen i Uppdrag Allmännytta blir klara så lanseras de på Botkyrkabyggens YouTube-kanal. Programmen handlar om trygg barndom, trygg innan och under kriser, trygg arbetsplats och så förstås det här samtalet om trygga områden. Tack för att du har tittat.